Tjena! Fan vad jag är dålig på att uppdatera. Alltså jag beklagar verkligen. Jag gör verkligen. Alltså jag har haft så mycket för, alltså som har hänt i livet just nu. Så att jag har fan inte haft någon som helst tid. Att antingen spela in videos kretsat till PO eller inte kretsat till PO. Utan ja, jag har haft så jävla mycket för mig i livet just nu. Det är ofattbart. Så att jag kan inte göra annat än att beklaga. Jag ska bli bättre på att uppdatera. Och jag lovar, jag ska dedikera all tid jag kan på till att verkligen... att leverera. Tanken var att jag skulle släppa reaktionsvideos i fas med veckorna som sändes, men det var inte en chans i världen att jag skulle hann med det. Så att jag ska göra så att jag ska reagera på rymdveckan nu, och förhoppningsvis så kan jag släppa det här i någorlunda fas med det. Sen får vi släppa reaktionsvideosen på de tidiga veckorna innan, för att jag har ändå material för det, vi har bara inte att ta tag i det. Så att jag beklagar, men jag ser mitt bästa för att se till så att ni blir nöjda framöver och att jag hamnar i fas med veckans tema. Förra veckan, vecka 5, det var just det, Stockholmsveckan. Rolig vecka faktiskt, det var det. Ja just det. Ja, det var en bra vecka. Vi får se här nu hur vecka 6 går alltså. Det är bara hända grejer nu alltså, verkligen. Det var verkligen hända grejer nu. Vi tar en titt, vi kör igång. Men innan dess, som min goda vän Adrian sa. På en reaktion så tar man 2. 2 plus va? Får man en sån god göteborgsläpp också. Vi sätter igång. Jag tycker stämningen mellan mig och min partner är bra. Det känns som jag kan lita på honom. Och han är omtyckt av grabbarna. Men han är ju också som min lilla lillebror. Fredrik. Det känns jobbigt att han och Heider är ett par. Jag försöker vara den bigger person och vara mognare. Och, ja. Han får bevisa för mig helt enkelt att det är mig han vill vara med. Än så känner jag mer för Hanna än jag är för Alexander. Men sen så har jag lovat Alexander. Alltså det blir så där. Han förklarade att han tycker om 2 tjejer typ. Och han förklarade att han tycker om Alexandra mer. Eller jag vet inte. Det var väldigt oklart. Ja. God morgon. Vad gör de här? Är de här? Festen var rolig igår, dock det var lite, jag var inte riktigt lika upptagad när Rickard fått lämna. Jag förstår att det här är superjobbigt för dig Marcus, som har kommit till Rickard nära. Han var lite deppig igår tror jag, med att Rickard åkte eller han var lite låg, men det vände fort. Det vände fort, ja. Det gjorde ju det. Marcus glömde nog Rickard ganska snabbt, kändes det så, men det blir så här inne, man gör det. Ska du gå upp eller? Ja, it's breakfast. Åh, det luktar pannkakor. Vänta. Rymden tema? Nej. Jo. Fy fan vad kul! Nej, du driver. Det här är ju... Åh, det här veckan kommer vara rolig. Nej. Alltså, nej. Fan, jag var jättehungrig. Nej. Nej. Vad fan är det här? Någon grön gelet. Det var riktigt vidrigt. Jävla vidrig frukost var det där. Det är rymdtema. Åh, fy fan vad nice. Eller hur? Jag är så jävla lycklig. Marcus är så jävla tråkig. Åh, vad är det här? Ja, men alltså, nej, vi har aldrig varit på månen. Det tror jag inte. Det trodde jag. Det trodde jag. Säg inte sånt. Men det finns inte ens bevis på att vi har varit i rymden. Jo, då. Nej. Jag tror inte att vi har varit på månen. För att vi kan inte ta oss dit. Jag vet inte varför vi inte kan det. Men jag tror att den målningen är fejk. Men vad är det som tyder då på att ni tror det? Vart har ni läst det eller vart? Jo, men då menar ni på att det var inspelat i en studio. Ja. Det finns ju jättemycket teorier om det där. Nej, nej, nej. Sluta snacka bullshit. Varför har vi bara varit på månen typ 2 gånger ifall det nu är så enkelt att åka dit? Nej, vi har varit där en gång bara. Nej, en gång. Just det, en gång. Ja. Nej, det är faktiskt sant det du säger. Varför har vi inte varit där mer då? Men jag vill bara ställa en fråga till er då. Ni menar att människan aldrig inte har varit på månen? Jag tror inte det. Du tror inte det ännu? Nej. Nej, jag tror månen är fake. Men käfterna.
Alltså, det är så kul. Alltså, Marcus är beredd att ta diskussioner med dem här. Alltså, jag känner bara så, jag sitter bara och skakar på huvudet och tänker, nej. Marcus, ge dig inte ens in i den diskussionen. Alltså, vi försöker inte ens, det är meningslöst. Vi är Paradise Hotel. Det är inte, vi kommer inte få något, det är som, det kommer inte få något intellektuellt utbyte där, så kan jag säga. Oh, gubben då. Fan alltså, man lär sig mycket på en sång alltså, man gör det. Oh, jävla. Ja. Vi kollar vidare va, vi gör det. Välkomna till rymdveckan. En utomjording från yttre rymden har tagit över en av era kroppar. Utomjordingen är här för att föra bort en av er jordbor och den personen kommer behöva lämna hotellet. Utomjordingen sitter just nu bland er. Någon av oss är en utomjording. Det var sjukt! Nej, man sitter bland oss. Det måste vara någon här. Det är inte det i alla fall. Nej, jag tror det. Okej, tysta då. Det är någon som kommer få lämna snart. Nej. Jo. Den som håller mest tyst just nu, den är det. Alltså när de minst anade, så jag hoppas att jag skydd. Skicka in ett fucking lasersvärd till mig så kommer jag undan. Jag känner mig inte hotad. Den, vad var det för boxning, Marcus? Vad det var... Så. Oj. Brev. What the fuck? Erika, innan du lämnar har du ett sista uppdrag. Du ska utse vem av gästerna som blir hotellets utomjording. Tänk över ditt val noga. Den du väljer kommer få chansen att skicka ut en av de andra personerna från hotellet. Men utomjordingen riskerar också att behöva lämna själv. Skriv ner namnet på den du väljer som utomjording och lägg i det svarta kuvertet. Erika har utsett dig till hotellets utomjording. Om du klarar veckan utan att bli påkommen som utomjording kommer du bli immun. Misslyckas du kommer du behöva lämna hotellet själv. Men jag tänker, vem har Erika kunnat välja? Inte mig i alla fall. Marcus. Kanske mig. Man ser om människor ljuger genom att de börjar hålla på mycket med händerna. De kollar ofta ner, de kollar bort. Och man, om man kollar någon djupt i ögonen säger, är det du som är utomjordingen? Och de kollar till höger betyder att de söker efter ett svar för att de ljuger. Utomjordingen är skitdålig på att hålla masken. Så jag vet att det är Bella. 100%. Det är Bella som är utomjordingen. Okej, men vi kan ha, om jag är kvar sen ska vi ha ett förhör allihopa. För jag kan se om människor ljuger eller inte. Jag observerade inte riktigt vem som kunde vara en potentiell utomjording i morse. Men Arvid var lite smålurig. Arvid skulle kunna vara en utomjording. Jag tror från Arvid skulle kunna vara en utomjording. Han satt jävligt tyst på frukosten också. Tror ni Titanic? Det är jag som är... Ja, jag märkte det. Gjorde du? Jag tror aldrig gjorde det. Men skojar du? Inget skådespel. Du, det var du. Mm. En foliehatt. En alla som inte vill ha stå typ där. Bella och Arvid var ju inte intresserade av foliehatten. Man bara, nej. Det är jag som är... Ja, jag märkte det. Jag tror alla gjorde det. Men skojar du? Alla märkte det då. Men... Så för då. Inget skådespel. Du, det var du. Mm. Nej, men jag tyckte du var tyst. Nej, det är faktiskt inte jag. Nej, inte du. Varför har du inte sagt mig? Nej, jag tyckte du var jävligt tyst. Jag vet, jag har lite andra saker att tänka på. Ja, jag är fan paranoid. Alltså. Jag är det. Jag är paranoid. Jag är faktiskt det. Man har ju hört såna historier i USA och sånt där skit. Det är människor som liksom blir uppsvävade på sådär ifun och så blir de liksom probade i röven och skit. Jag vet inte fan. Bara inte typ Arvid eller Bella har den. Nej, men lägg om! Vänta, men nu fan ger du dig, sätt ner mig. Arvid, du får inte säga det till någon. Jag menar, han har inte sagt det till mig än. Jag vet att det är.
Du är 100 eller? Ja, 110. Alltså han har sagt så mycket om Bella. Han bara, jag skulle aldrig vilja träffa henne på utsidan. Det är inte en tjej för mig. Han bara, men det är bra för mig att ha känslor här inne. Spelmässigt. Så sa jag så här, kommer du verkligen kunna kicka henne för mig? Han bara, ja. Han bara, det är klart jag kan det. Ja, yeah, vilket fulspel han kör. Arvid, du ser lite creepy ut. Arvid var lite smålurig, men det är han ju jämt, så det är väldigt svårt att läsa av. Jag börjar titta lite om någon börjar bli lite grönare än någon annan. Börjar bli lite grön i nacken också, Arvid. Mutant! Jag hade gärna kunnat tänka mig att ta den. Jag har inte haft så mycket tur. Nej, jag har verkligen inte heller haft tur. Jag tycker jag eller Hanna förtjänar foligheten, eftersom att vi har haft det tuffast här inne. Men då måste den som är utomjordingen träda fram nu, så vi inte ger foligheten till samma. Den jag tycker absolut inte ska ha foliehatten, det skulle väl vara Marcus i så fall. Jag vill fortfarande få ut Marcus och jag bara väntar på ett tillfälle. Man får rösta på sig själv och den som får mest får den. Den jag inte vill ska få foliehatten är nog Alexandra och verkligen inte Arvid. Jag vill inte ha foliehatten. Fan, Hanna, vad fan fick jag? Jag kan tänka mig att skippa det helt. Men kan alla som inte vill ha stå typ där? Ja. Men ni bara två som är det bara ni två? Bella och Arvid var ju inte intresserade av foliehatten. Man bara, nej, not obvious at all, liksom. Va? Det är klart jag vill ha den där hatten, men... Alltså, det är roligt. Så jag, givetvis vill jag ha foliehatten, men jag började spekulera i så här barn om att det inte kanske var jättenice att ha den, att det kanske var en twist på det. Så att jag ställde mig upp där och bara, nej, jag vill inte ha den. Och Bella var så här, okej, men det kanske inte är nice att ha den. Men jag förstår inte vad paus här, not obvious at all. Vad pratar hon om? Varför skulle vi vilja ha det? För, alltså, vi hade inte ens fått möjlighet att få den då. Eller ja, det kanske vi hade fått. Alexandra kunde säkert bli glad. Jag vet inte vad hon menar i alla fall. Varför skulle man inte vilja ha det som utgjordning? Det var ju perfekt. För då hade man ju haft fria händer och välja precis man ville. Så dum. Så dum. Vi kollar vidare. Men alltså tankar går. Och jag blir så här, tänk om jag inte får stå sen med Arvid eller någonting i parceremonin. För att jag har ingen annan partner just nu. Jag måste hitta en plan B här inne. Vem vill du ska ha hatten? Jaha, okej. Okay. En plan B, ja. Mm-hmm. Kan jag tänka mig en till Hanna? Ja, Hanna 1. Jag kan tänka mig att ge en till Ludvig. Jag kan tänka mig en till Haida. Jag kan tänka mig en till Ludvig. Haida. Jag kan också tänka mig att ge en till Haida. Jag kan ge den till Hanna då. Lude. 3-3-2. Då är Emma avgörande. Jag måste ge mig inte henne också. Då är det 3-3-3. Så de tre så ställer man sig bakom den som man vill... Nu är det parceremoni. Vi ville ha den allihopa. Vi fick ju hålla på och rösta och grejer. Som små barn. Jag har korkat. Den du inte ska få får jag hatten. Självklart vill jag ha hatten. Jag behöver den mest av alla. Jag vill inte åka härifrån. Sten, sax, påse. Nej! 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 Det känns helt underbart att få sätta på sig den här ståtliga foliehatten. Och jag hoppas att den kan rädda mig från de där galna utomjordingarna. Ni kan inte komma nära köret. Passar jag hatten? Jättefint. Ser som en riktig runknisse. Passar det, jag ser den också. Den där dumstruten du fick i skolan. Jag är säker på att det är en tjej. Stänga lådan här. Ja, men Bella. Man ser på Bella som har blivit en utomjording för att hon undviker gruppen. Hon är tyst. Hon pratar inte med någon. Man behöver inte vara raketforskare för att se folk som ändrar beteende. Nej. Eller... Hanna då? Nej. Då hade hon inte så gärna velat ha foliehatten. Det är inte Hanna. Men Arvid och Bella är väl rätt starka tillsammans? Mm. Man vill fortfarande ha foliehatten. Varför ska man inte vilja ha det? Då får man ju, fritt spelrum sen på vem man kan välja att skicka ut. Vad ska vara utav det? Arvid. Alltså det måste ju vara Arvid. Det är du, visst är det? Du är jävligt dålig på skolan. Nej, det är inte jag. Jo, Arvid. Jag vet det. Alla andra tror att det är jag eller Bella. Alltså, det är så kul det här. Varför ställde du upp så jävla fort och sa att du inte ville ha hatten då? Jag psykar alla här inne. Alltså, alla tror att det är jag. Alla tror att det är jag. Jag satt och frukostade helt tyst också. Du började tappa. Det måste typ vara Arvid. Jag tror jag måste checka ut härifrån, alltså, för min hjärna. Jag börjar vara orolig för dig på riktigt. Så kan det fan vara... Det är du, din jävel. Nej! Jo. Nej, det är inte jag. Jag vet att det är du. Nej, det är faktiskt inte jag. Jag tror att de misstänker att jag kan vara utomjording för att jag var väldigt tyst idag på frukosten, men... Jag är inte utomjordingen. Inte vad jag vet. Alltså, jag kan inte göra det. Jag får halvbången här nu. Du får alltid stå med mig. Jag vet. Jag kan inte sitta med halvbången liksom. Hon ligger och klämmer på mig, va?
Ser man att jag har många. Brev är sjukt upphetsande alltså. Jag tror alla såg det. Utomjordingen har precis fört bort en av er som måste lämna hotellet omedelbart. Det får bara inte vara jag eller Bella som har åkt. Det får bara inte vara det. Gå till era rum och ta reda på vem det är som blivit bortförd. Den person som blivit bortförd saknas redan från bilden i sitt rum. Snälla, låt det inte vara mig eller Arvid som har blivit bortförd. Alltså, jag har så ont i magen just nu. Åh, fy fan, vi är kvar. Yes! Är det safe? Vi är klara, är vi kvar. Oh. Nu går det bra här. Det rullar. Det är bra, ja. Bella som är utomjordingen. Skulle Bella välja bort mig eller Emma så kommer vi se att vi vet om att det är du. Och bara så du vet så vill inte Arvid spela till dig. Okej, fort som fan nu alltså. Du skulle suga sån stor björnpung. Alltså jag är typ säker på att min kommer vara borta. Ja! Yes! Oh my god! Yes. Oh my yes. god, vad skönt! Fan. Yes, jag visste yes, det, yes. Fitta också. Oh. Rövhål. Fitta! Hej då, alltså verkligen, fitta också. Hej då, ha det bra. Alltså jag hade så jävla gärna velat hämnas på den här äckliga utomjordingen. Det är jag. Bra gjort, Alexandra. Erika har huset dig till hotellets utomjording den kommande veckan. Du kommer föra bort en av de andra gästerna på hotellet till ditt rymdskepp. Den personen du väljer tvingas omedelbart att lämna hotellet. Hello, I'm out of here. Nej. Men får jag en kram eller? Vad sa du? Nej. Fan, Paulina. Alltså på riktigt. Alltså, vad håller du på med? Nej, jag är ju liksom att jag åkt ut såklart. Varför skulle du smutskasta mig för? För jag fattar att det är någon av er två. Va? Det suger kuk att åka ut på det här sättet. Pip, pip, pip. Pip, pip, du var tvungen att köra ett val och du körde nej. Det. Så ärligt talat, Paulina. Det är ingen av oss två. Visst kör ut den mest omtyckta personen här inne. Åh, verkligen. Paulina, vi är fan vänner. Alltså det här är så här. Det här är faktiskt... Det är skumt mig då. Alltså jag och Paul, visst vi hade varit disputer i förra veckan. Det hade vi, men för mig var det fortfarande så här. Det var ingenting som jag har så stor vikt vid. Alltså de har ju blossat upp de här bråken till liksom... Alltså i, sjukt mycket. Och sen så att Paul inte kan ta ett uns av liksom... kritik eller... alltså, eller den förmågan att förhålla sig till liksom sanningen. Faktum är att det sista bråket vi hade i förra veckan, det var att, alltså Hanna-bråket, det var för att Pau ville inte, hon ville inte göra någonting för att behålla Hanna när hon åkte första gången. Och då påpekade jag det och då fick jag en ring på mig. De har fått det framstå som att Hanna till jävla Instagram-bråk. Jag vet inte vad de har gjort egentligen. Alltså jag pratar inte bara gott om Pau där inne. Jag vill ha bra relation med Pau. Alltså vi var ändå så här. Alltså, vi är inte polare på utsidan, sådär. Men hon är ju... ja, jag vet inte. Alltså, Pau är Pau liksom. Jag tror det är därför hon har väldigt kortvariga vänskapsrelationer. Alltså just för att hon bränner dem. Och jag lider med henne. Det kommer nog straffa sig i långa loppet. För att, ja. Jag tycker verkligen synd om henne. Och även här, alltså, som ni ser, det var ju inte vi. Jag hade nog inte skickat Pau ifall jag haft möjlighet att göra det ändå. Men såklart jävligt gött att hon åkte nu. Framförallt att hon beter sig på detta sättet. Men som sagt, jag hade ingenting emot Pau här inne överhuvudtaget. Verkligen inte för 5 år. Inte ens när vi kom hem sådär. Alltså det var... Ja, nej, jag förstår faktiskt inte vad hon håller på med här. Eller utanför föräldrarna. Ha! Bränner de relationerna som faktiskt... de människorna runt omkring som faktiskt vill henne väl. Men det är Paulina. Vi kollar vidare. Vad fan är du med dig liksom? Och vi är så bra kompisar. Fuck it. Nu har min fiffi-tvilling lämnat hotellet. Vi är likadan fitta på en. Har vi det? Jävligt gött att vara Paul som drog. Fan vad skönt. Alltså hon har ju bara enbart försökt smutskasta mig här inne. Arvid sa att han inte vill köra med dig för han tror inte han kommer ta sig långt i spelet. Och du kan ta det med Alexander sen om du inte tror på mig. Hon sa så enbart för att Bella verkar inte tro på dig, Paul sa. Det verkar inte jag. Bella, Arvid har sagt till mig att han tycker inte får spela. Jag blir ärligt talat skitsur på Arvid.
Vem fan tror du att du är? Vad är det du och Alexandra har för något? Alltså jag stod upp och givade med Alexandra häromdagen. Jag tänkte att jag gör ett enkelt grej för att testa vad hon står för. Och jag har inte sagt någonting till dig. Ja. För fan, Alexandra. Ditt jävla kött, liksom. Ska du gå och förstöra för mig och Bella nu? Du måste ju upp och vara uppriktig och ärlig, för att är du inte där hos mig, då tvivlar jag. Ja, baby, men jag hade helt glömt av att du... Nu är hon inte glad. Jag är glad som att jag träffade dig här, och det är det jag står med hela vägen, verkligen, det vet du. Och förlåt att jag inte snackade och tog upp det att jag snackade med Alexandra. Men du, finaste du, om det är något par som inte kan ta sig långt, så är det ett par som faktiskt tycker om varandra, eller hur? Jag tror ändå jag räddade upp det ganska väl. Kasta ut mig då. Kasta ut mig då, så kan vi ses på utsidan. Du är mycket viktigare än de här, vad är det, 250 000 kronor liksom. Jag frågade om jag fick chans på det igår. Är det fortfarande ett ja eller ett tvek som... Tveksamt. Mm, min tanke med Arvid är att spela med honom. Det är nog fint att se detta på något sätt. Jag måste säga det, jag tycker det är fint. Men alltså det här är ju... Det är två minuters, eller fem minuters grej. Men hon var besviken på mig då. Jag borde egentligen... Alltså det var så att... Jag kommer fan inte exakt ihåg hur det var. Men alltså det var ändå Alexandra som kom och sökte kontakt med mig på gymmet. Jag minns det. Jag borde egentligen sagt det till Bella. För att som hon sa, vi snackade om allting liksom så. Men jag... Ja, jag fuckade upp det. Och hon hade redan svårt att lita på mig. Alltså det man inte... Det man måste veta är att... Alla dömde ut mig för min förra säsong. Alla trodde jag var helt såhär loco. Eller ja, mer än vad jag är. Och det låg konstant som en oro i typ allas ögon, kändes som. Alltså, alla tänkte att han är kapabel att göra vad som helst. Vilket jag är visserligen. Men alltså, jag kommer Bella super här. Jag börjar tycka om henne på riktigt. Jag är kär här liksom. Och att jag skulle vilja spela med Alexandra. Alexandra, alltså det... Superskön tjej på alla sätt och vis, men vi var liksom rivaler där inne på alla sätt. Alltså så här, vi var superrivaler och vi båda kände av, vi båda visste vad vi hade varandra. Så det fanns inte på kartan ens liksom, att vi skulle spela ihop. Men vi får se vad som händer ifall Bella förlåter mig. Ja, men skulle det komma till en gräns då det handlar om kasta kulan först, då kastar jag fort som fan. Ska du kasta kulan på mig? Fan är det för stil? Fan. Trodde jag inte om dig. Jag tror inte att det är Emma, va? Mm. Nej. Det. Hur blev du utsänd till? Alexandra berättade för mig precis att hon är utomjordingen. De packade ju, vet du. De packade ju. Känner man sig tidigare. Jävla råttor. Gracias. Brev! Oh my god. Brev. Det är dags att avslöja. Oh my god. Jag är så jävla nervös. Alltså, allt kan verkligen hända. Två UFO-agenter är här och ska nu hålla förhör med er alla. En och en på sviten. Det är obligatorisk närvaro. På löser caset, då kommer Pau tillbaka och de blir immuna. Annars blir den personen här inne som är utomjording immun och Pau kommer inte tillbaka. Ja, man vill ju fan inte ha två immuna. Nej. Och Pau tillbaka. Men då kan vi bara bestämma en person att trycka på. Huset. Hade jag varit utomjording nu så hade jag fan skiten ner mig alltså. Kommer bonda riktigt bra och sen kommer vi hitta the little motherfucker and then we're gonna take it. Farliga jävlar alltså. Jävlar alltså. Nu är det dags för mig att gå på förhör. Lycka till. Ses. Lycka till, utomjordingen. Alltså fy fan vad jag är lyckad. Jag drar åt helvete. Ja, det ser inte ut att andas jättemycket det här materialet. Men Arvid har varit jävligt tyst idag. Gått väldigt mycket för sig själv och kollat ner och han har rökt väldigt mycket idag. Alltså jag vet sörst inte, men den som jag skulle tro det är, det är faktiskt... Marcus. Men varför skulle han skicka en tjej? Det verkar ju jävligt dumt. Ja, det är jävligt dumt faktiskt. Mm.
Jag tycker de var två hårda tjejer alltså. Det var ingen trevlig ton på Hanna alltså. Hon kommer inte komma långt på den attityden. Är det Erika 2 vi har kanske? Är det Erika? Eller är det Hanna? Jag vet inte. Emma kan det vara. Han. Alltså det var så här. Vi kom in där skulle ha det här i förhöret med Hanna och Linnea. Och alltså jag säger det. Hanna. Hon har förmåga och var hård alltså. Det verkligen. Jag var ju livrädd här. Alltså jag hade inte ens någonting att dölja. Och ändå blev jag supernervös. Kände mig alltså ett riktigt förhör typ. Alltså jag var livrädd liksom. Och varken jag eller Bella är ute i onödan. Så att jag är ingenting att nå över så. Men hon var hård alltså. Och så är det. Jag blev rädd. Jag blev verkligen rädd. Kolla vidare. Shit, man ser så tuffa ut. Jag blir fett nervös. Jag tycker ju om alla, så jävligt det är ju så här svårt, men... Vad fan var det? Var det en katt? Vad har du hört? Vad jag har hört? Vad tänker du själv? Vädra dina tankar. Alltså, jag trodde inte det var någon här inne. Va? Ja. Nej, jag hör vad du säger. Alltså, jag har ingen aning. Arvid! Varför försöker du fixa en annan tjejpartner bakom Bellas rygg? Alltså, Alexandra kom fram till mig. Men så var det inte. Du kom ju fram till mig. Du kom ju in till sviten när jag satt där. Kom igen, Alexandra. Är du helt körd i huvudet? Du säger till mig att du är intresserad av Marcus. Nej, det har jag inte. Det har du nej, men nej. Nej, för det har varit... Morgondagen verkar bli spännande. Alla vet här inne att ni låg i natt. Alltså, så alla vet det. Okej. Första avsnittet av Rymdveckan. Jag tycker ändå det var intressant avsnitt. Alltså verkligen, jag hade ju egentligen inte så här jättemycket lust att Paus skulle få lämna. Jag hade inte det, inte där inne. Alltså men när hon beter sig som hon gör. Alltså när hon försöker smutskasta mig förra veckan inför gruppen. Och liksom säger att jag ljuger hit och dit. Och liksom så. Det... Jag ville fortfarande inte att hon skulle lämna idag. Alltså jag ville inte det. Och det känns konstigt att... Att hon gick så helhjärtat att försöka smutskasta mitt namn innan hon åkte ut också. Just eftersom att jag aldrig gjorde så med henne. Jag gjorde ju inte det. Jag lovar verkligen. De klipper bort alla synkar. För det går inte att ta med det som jag säger i synkarna. För det enda jag säger är att Pau är en fin tjej. Hon är en bra person. Men uppfattningen har ju ändrats markant på sista tiden. Men okej, okay. Tack för första avsnittet. Jag hoppas jag får upp detta ikväll. Och sen så ser vi fram emot morgondagens avsnitt. Tjo!